funderar jag inte så mycket utan försöker spela mitt spel. Om vi tittar tillbaka till förra året så var det väldigt mycket att jag var lite osäker och tittade väldigt mycket och inte tog för mig. Jag är en spelare som ska åka mycket skridskor och ta för mig mycket och använda kroppen och skjuta. Så att, det säger sig självt att då gick det inte bra förra året. Men i år, det känns väldigt annorlunda. Det känns verkligen kommit in i allting och nu funderar inte så mycket. Utan nu spelar man och kör på. Så att det går bra. Nej, men det känns bra hela tiden. Spelar mycket, får mycket ansvar. Så att, ja, men det är jättekul. Jag försöker väl bara bli bättre för varje säsong och varje match som går. Så att träna på och försöka lyfta de sakerna som varit lite mindre bra. Lyfta de sakerna som har varit bra till ännu bättre. Så att, ja, jag spelar bara på och försöker göra mitt bästa. Matchen i sig var ju relativt lik matchen mot Örebro senast, men vi hade mycket mer energi idag, lite bättre fart. Var lite mer aggressiva och gick med rakt mål. Det säger mycket också för att vi fick göra 5 mål. Det var ju det vi inte gjorde mot Örebro. Vi kom inte in på mål och gjorde det svårt för deras målvakt. Det var därför vi blev nollade. Idag så går vi ut med en bra energi och bra fart och verkligen vill kriga och gå in på mål. Och då kommer också målen. Så att, det var kul. Jag tycker att vi är lite farligare framåt. Skapar lite mer lägen för varandra, hjälper varandra lite mer i offensiv zon. Sen är det ju så att det gäller att trycka dit dem också. Det gör vi idag. Så att, jag tycker att vi gör en helt okej match. Jag tycker inte att de bjuder upp speciellt mycket till bra hockey, men vi vinner välförtjänt, det är det som är viktigt. Vi hade ju bra rull i anfallszon och bra fart. Till slut så är det någon som dumpar den här pucken till mig bakom mål. Jag travlar runt den och har för mig att det är Ljung som driver bra på mål. Och på grund av det så kan jag ta upp den och hålla i och sen kommer upp, vika in i slottet och så. Så var målvakten lite orolig och såg inte riktigt så jag kunde lägga in den i bortre stolpen. Så att, det är mycket jobb som ligger bakom. Det är lätt att man såklart när man tittar på idrott och ishockey så tittar man på puckföraren. Men man, på repris så ska man också titta lite på vad de andra spelarna skapar för yta för puckinnehavaren.